Hej och välkomna tillbaka till en ny vlogg. Jag ska ta och gå och göra frukost. Jag låg för ganska länge i sängen idag också. Men idag så har jag ju min läkartid som jag ska gå på 2:00. Och jag hatar att ha så här tider senare på dagen för att jag... Alltså jag kan inte göra någonting, för det enda jag tänker på är att jag har en tid att passa. Och jag har ont i magen och mår skit. För att jag är rädd att jag ska komma för sent. Så det är liksom det enda jag går och tänker på. Jag har också haft mardrömmar i natt igen. Jag tror att det är, jag brukar få mardrömmar när jag är väldigt stressad. Alltså mer stressad än vanligt. Då brukar jag få jättemycket mardrömmar. Och jag har haft massa mardrömmar i natt om att jag har kommit för sent. Att jag liksom har kommit för sent jättemånga gånger. Jag har skulle gå på massa saker och så har jag bara kommit för sent hela tiden. Så jävla störigt. Kitty kitty cat. Sebbe skickade så här till mig Ikeas julkalender, för de har så här rabatt på vissa saker varje dag. Så var det en lucka där de har 50% på en konstgran. Och vi har velat ha en gran varje år. Men vi har aldrig köpt någon. Alltså konstgran är så jävla dyrt och jag är lite emot plastgran. Jag vill gärna ha en riktig. Och sen så tycker jag faktiskt att de flesta granarna på Ikea är ganska fula. Alltså det är typ så här 3 barr på granen. Och så är det några pinnar som sticker ut. Men de har en som, den som är dyrast, den kostar 1,3 ungefär. Kanske den. Vi ska kolla på den i butik också innan, så att den ser bra ut. Men kanske att vi köper den. Alltså anledningen till att vi aldrig har köpt en gran, det är ju för katterna. För att de kommer klättra på den, de kommer välta den. De kommer tycka det är jättekul. Så det är därför vi liksom aldrig har försökt att ta en gran. Och sen har vi också heller inte alltid haft plats. Men om vi köper den, så ska vi nog bara ha alltså en grusslinga i. Och så får det vara allt. Alltså jag tycker det är fint att bara ha ljuslinga. Jag tycker det ser fint ut. Och sen då i så fall nästa år köpa lite grejer som man kan hänga i granen. Men som är av papp. Tyg. Så att man liksom inte kan slå sönder det. Och att det inte gör någonting om granen välter. Så att ingenting går sönder. Så tror jag att det kommer funka bra. Men vi får kolla på den granen någon dag. Och kanske köpa den. Jag behöver ju faktiskt klä på mig idag. Hej. Visar du din hunktand? Jag har på min stol här i badrummet. Så har jag så här. Typ hela min garderob. Men det är så här kläder jag har använt kanske några timmar eller en dag. Och det är liksom så här. Särskilt byxor. För man tvättar ju inte byxor efter en användning. Så här är att välja och vaka. Alltså jag hade velat ha så här. Alltså jag vet inte, typ tvättstuga / walk-in closet. Alltså så att det hade varit på samma ställe, så att man liksom så här, man tvättade, sen så var det bara lätt att lägga in det i ens garderob. Man har tvätten på ett ställe liksom, man behöver inte så här flytta runt det. Och då hade man också kunnat ha liksom en avdelning med så här en klädställning där man kunde hänga kläder som liksom inte ska tvättas men ändå är använda. Så att det har varit mer så organiserat och typ så här att man, för nu brukar vi, kläder som vi har så här använt, de brukar vi hänga ut på balkongen för att lufta dem, för det är jättekallt och sånt. Så kan man använda dem sen igen. Men det är ändå så här, vi har liksom kläder överallt. Det hade varit så jävla skönt att bara ha ett rum där allting var samlat så att det var mer organiserat. Alltså någonting som hade varit så jävla nice, det hade bara varit att så här få bygga ett hus från grunden och verkligen så här få göra det exakt som man vill. För då hade man kunnat göra sådana här rum som kanske andra
personer inte tänker på att man behöver. Och inte alls tänker på att det hade varit nice att ha. För jag tror nog ingen typ så här direkt kombinerar sin garderob med tvättstugan. Men när man tänker efter så är det jävligt smart att göra så. Alltså den här tröjan, jag tror typ att den har blivit missfärgad. För jag kan inte minnas att den är... fortfarande hosta. Som ni märker. Nej, men jag kan inte minnas att den här tröjan hade lila i sig. Alltså det är såhär jättemycket lila i den. Jag kan bara komma ihåg att den var alltså grön. Jag kan ha fel, men det känns som den har blivit missfärgad. Jag har typ fått för mig att jag vill fläta mitt hår. En fläta här på sidan typ. Alltså jag är så... så dålig på att fläta. Alltså verkligen jättedålig. Jag tycker det är jättesvårt. Men jag tror nog det är för att jag är så här. Alltså jag är väldigt håröm. Fy fan vad fult det här blir. Jag är väldigt håröm. Så jag kan liksom inte så här dra i mitt hår så mycket som man behöver när man flätar. Så blir det liksom inte... det blir inte bra. Nej, tack. Vi skiter i det. Åh, det ser ut som jag så här. Min mamma har flätat mitt hår på morgonen och sen har jag varit en hel dag på dagis och så har håret ramlat ut. Oh my god, du har ju en mössa. Hur har jag kunnat glömma bort att jag har den här mössan? Dessa vantarna är så snygga. Jag vet inte var jag har fått dem ifrån, helt ärligt. Hej då, mössarna! Jag är väldigt tidig nu. Jag tänker att det är bättre att vara tidig än att vara för sen. Och nu börjar det regna. Yay. Raggmunkar. Jag kommer inte kunna börja på någon medicinering, fick jag veta idag. För det var faktiskt de blodproverna som jag tog senast, de som de glömde ta. De visade att jag hade förhöjda levervärden. Och då kan jag inte börja på medicineringen. Den här läkaren som jag fick träffa, hon var jättebra. Men hon ställde lite så här frågor. Ja, men för att typ så här kanske försöka kunna ta reda på vad det skulle kunna vara som är fel. Ja, men typ så här om jag har ont i magen mycket eller om jag har problem med magen. Och ja, men typ om jag hade varit utomlands och lite sådana grejer. Men liksom jag har inte så här, jag har inte märkt något speciellt, alltså jag har alltid problem med magen, har alltid haft. Men hon skrev i alla fall en remiss till min vårdcentral, så behöver jag kolla mer på det. Hon sa det att det kan vara att jag har en infektion i kroppen och att jag då hade en infektion i kroppen när jag tog de här blodproven. Vilket jag hoppas att det är, så att det liksom bara har varit så att det har varit då, att jag, det har varit någonting och det är borta nu. Jag orkar inte om jag har någon sjukdom, jag vill inte ha fler sjukdomar. Så förhoppningsvis är det ingenting. Men vi så här nu under det här läkarbesöket bara gick igenom allting innan så att jag skulle slippa komma dit där igen. Så att vi kan komma igång med medicineringen. Så att när jag har fått kolla upp det här och det är klart så skriver hon liksom bara ut medicinen till mig så jag kan börja ta det. Och sen så får jag komma dit där senare igen för att kolla allting annat. För jag tror hon sa, alltså det här är det dummaste, alltså jag behöver ha med mig någon på mina vårdmöten. Sebbe behöver följa med mig för jag kommer fan inte ihåg någonting av vad hon har sagt. Men jag tror det var att jag skulle gå dit en gång i veckan efteråt och så här kolla så att det går bra och så. Ja. Och så typ så här gick hon igenom också så här hur
hur det kan bli lite med vad ska man säga, typ biverkningar och sånt här. Att när jag började med ADHD-medicinen så kan det, så gick hon igenom liksom vad den kan ta bort. Men sen också typ jävla hosta. Att mina autistiska sidor kan komma fram mer. Att jag blir mer känslig och kan bli mer irriterad och sånt här. Jag skrev det till Sebbe, han bara, är det möjligt? Kan det bli värre? Tydligen. Så det ser jag kanske inte fram emot så jättemycket. Så vi får se hur det blir. Men jag kan inte påbörja det nu i alla fall. Så är det bara. Utan jag måste reda ut först vad fan mina förhöjda levervärden beror på. För att hon tog upp så här att jag hade haft väldigt höga levervärden. När jag hade infektion i min gallblåsa. Så sa jag ju det, att för att hon typ tog upp gallan, så sa jag, men jag har ingen gallblåsa för den har jag opererat bort. Så hade tydligen mina levervärden varit väldigt höga då, så att det var bra att jag opererade bort den. Men hon sa att det kan ju vara, man kan fortfarande få i gallgångarna och sånt. Så om det kanske är något sånt, men jag vet inte, alltså jag har inte haft någon smärta eller så, och det borde jag ha haft, kan man ju tycka. Men jag vet inte. Vi får se vad det är, vi får se när jag får tid på vårdcentralen. Men jag behöver i alla fall inte göra någonting utan hon skickar remiss dit där. Det var tydligen något annat också. Någon värden som var annorlunda eller som inte var bra. Men hon sa typ inte så mycket om det för att hon började prata om det här med levern. Så jag vet inte riktigt vad det var. Och jag kan inte tyda de här testerna på, alltså som man får så här på 1177, för att det står så konstigt och man vet ju typ inte vad någonting är, och det är jättesvårt att alltså förstå dem. Så jag vet faktiskt inte. Vadå ogiltig? Fuck off. Vadå ogiltig? Det är inte alls ogiltig, jag har fan precis öppnat den här. Tack. Något som jag totalt har glömt bort idag, som jag egentligen skulle ha gjort i morse när jag vaknade, det är att jag skulle tvätta. Jag kom och tänka på det nu för att jag började tända lampor. Och så såg jag tvättställningen. Så kom jag att tänka på att just det, jag måste tvätta. Och Sebbe lagt ut den till er. Så snäll han är mot er. Men var har han lagt fjärrkontrollen? Nej, skitsamma. Jag orkar inte starta TV. Sebbe har kommit hem. Nu ska vi ut på vår lilla promenad. Jag ser ut som en man. Oj. Ja. Nu så ska jag beställa kattsand och kattmat. För maten är snart slut och vi har bara en påse kattsand kvar. Vi ska köpa ett annat kattsand den här gången för att, alltså den kattsanden vi har nu har vi varit jättenöjda med. Men de senaste påsarna vi har haft har varit alltså jättedålig. Typ alla är så utsålda, så jag bara... Vad var det då? Kattsanden. Jaha, då kanske vi får vänta någon dag då. Oh. Ja. Men jag tror det är en påse till, eller? Nej, där är bara en påse till och den är öppnad. Oh. Där är bara såna kvar som är på 5 liter, men de är ju fan inte lönt att köpa. Meddelar mig när produkten har kommit in igen. Ja, tack. Får hoppas att det kommer in i lager nu
någon gång i dagarna, kommande dagarna. För man vill ju liksom inte bli ståendes utan. Varken på mat eller katsan. Det blir lite jobbigt. Nu måste jag bara skriva upp det här nästa vecka. Att jag måste köpa det, för annars kommer jag glömma bort att jag ska handla det. Varför ljuset typ rosa? Nu är det typ rosa igen. Jag vet inte vad som händer. Alltså min hud är så himla torr nu. Nu är när kylan verkligen har kommit. Jag är ju så himla känslig mot kallt väder och regn och sånt här. Min hud flippar ur direkt. Liksom bara jag går ut och går så blir jag ju helt röd och min hud blir jätteirriterad. Och jag får så här, alltså typ torra hudflagor. Bara av att ha varit ute typ en halvtimme. Jag är inte byggd för vinter. Den här är faktiskt jättebra. När man är väldigt torr. Rice Toner från I'm From. Jag länkar den i beskrivningen. Alltså den gör verkligen under. För en torr hud. Och jag älskar konsistensen. Den är så, alltså den är liksom len. Man kan ju klappa in flera lager också om man känner för det. Men jag tycker att för mig räcker det med ett. Sen är en annan produkt som också hjälper till att hålla min hud lite mindre torr. Den här från MAS. Treatment Overnight Repair Mask. Jättehärlig nattkräm. Jag tror det här är sista användningen av den här faktiskt. Sen är den slut. Jag använder ganska mycket. Alltså så här mycket behöver man inte ta. Men jag tycker om att typ lägga på en tjock hinna på huden. Alltså jag tycker typ inte så här. Den försvinner inte lika mycket under natten. Utan den absorberas in i huden. Samtidigt som den då ligger kvar. Ett lager så här ovanpå. Men när jag vaknar på morgonen så är det fortfarande kvar på min hud. Och då ligger jag ändå mycket liksom på kudden och ansiktet ner. I kudden och så. Min hud liksom bara såhär suger åt sig produkten. Kolla, den har typ såhär absorberat typ allt. Och jag tog ändå ganska mycket. Jag märkte det här om dagen också att jag började få eksem. Här på kinderna. Så jag har kört Cicaplast. Baume. Och bara lagt på. Först tagit lite, smörjt in ordentligt och sen har jag lagt på. Ett tjockare lager på de ställena där jag kände att jag började få eksem. Jag hade fått som var ganska synliga här och sen så kände jag att jag var på väg att bli ännu mer. Men det hjälpte faktiskt att bara ta på den här. Nu är det ingenting kvar. Den här är verkligen så här mirakelprodukt för min hud. Jag ska komma ihåg att ta på X-Lash också. Alltså, ibland så kommer jag in i perioder där jag kommer ihåg att ta på det varje dag. Att jag verkligen får in det så här i rutin. Men sen så typ så här glömmer jag att ta på det kanske två kvällar i rad. Och sen så glömmer jag bort det helt. Oj. Så nu är jag jättedålig på att använda det. Men det får vara allt för vloggen. Jag hoppas att ni har tyckt om den. Ni får ha det så jättebra. Så ses vi i nästa vlogg. Hej då.